Hej! Medlemmar i Svenskyrkan, himmelförsamling, biskopar, präster och diakoner, medlemmar i katolskyrkan, biskop, präster och systrarna, myndigheten i Sverige och i Västerbotten, myndigheten i Umeå kommun, kära vänner från olika länder. Kabinda är bildad av tre kungahniken, Kakongo, Ngoyo och Luango. Alla tre kungahniken var oberoende eller autonom före 1885 när portugiserna kom till Kabinda. De träffade redan franskmän, engelsmän och holländesmän. De kom till Kabinda 1883 i Chikamba, gjorde de ett avtal som vi kallar Chikambas avtalet. 1884 kom de till Kabinda i Chimfuma och de gjorde ett avtal som vi kallar Chimfumas avtalet. En viktig dag för riksdagen i Kabinda är den 1 februari 1885. När de undertecknade överenskommelsen som vi kallar Simlambucus avtalet. Och Kabinda blev Portugal protektorat, Kongo-Portugal, som de redovisade i Berlins konferens i Tyskland 1885. Men portugiserna var i Angola redan 1482. Kabinda ligger i mitt av Afrika och närmast grannländer är Republiken Kongo-Brazzaville i norr, Republiken Kongo-Demokratis betyder Kongo-Kinshasa i södra och Atlanten i västra med 200 kvadratkilometer. Kabinda är ett land med folk som har sin historia, kultur och sitt modersmål. Från Mikons till Yema och från Massab till Nzens de Lukula. Med drygt 600 000 invånare med en yta på 10 000 kvadratkilometer. Modersmål i Kabinda är Thioti eller Ibinda med 6 dialekter som Woyo, Lindi, Koti, Kwakongo, Sundi och Yombe. Alla talar Thioti eller Ibinda, men alla kan inte tala portugisiska som är officiellt språk. Vi behöver inte tolk och vi förstår varandra mycket bra. Thioti eller Ibinda är samtidigt nationellt språk eller modersmål i Kabinda. Det talas på TV och i radion. Det är skillnad mellan två Kongo som har olika modersmål och två nationellt språk. Till exempel i Kongo, Kinshasa, med olika dialekter modersmål kan de inte förstå varandra. Därför använder de Lingala eller Swahili som nationellt språk för alla och franska från Belgien som officiellt språk. I Kongo-Brazzaville är det samma sak med olika dialekter och de har Lingala och Mungutuba som nationellt språk för alla och franska från Frankrike som officiellt språk. Angående naturtillgångar i Kabinda. Vad Kabinda har som naturtillgångar? Kabinda är ett tropiskt land i mitt av Afrika. Det betyder att det har 2 perioder. Regnperiod som är en lång period, cirka 9 månader. En kort kall period som är ungefär 3 månader från juni till augusti. Regnskog, Mayomskogen, har hela hösttiden regnperiod och den är andra största skogen i världen som ligger i mitt av Afrika. I Republiken Gabon, i Republiken Kongo-Brazzaville, i Republiken Demokratis betyder Kongo-Kinshasa och i Kabinda. Det finns olika regnskogar. Den regnskog som kommer efter släkten, den som vi kan kalla för regnskog premier. Den regnskog som kommer efter en savann, den som vi kan kalla för regnskog sekundär. Kabinda har viktiga tillgångar som visar att det är rikt land med grön guld och svart guld. Grön guld. Vad betyder grön guld? Regnskogar med olika och viktiga timmer och träd som muagni,
Moabi, Kambola, Limba, etc. Swart guld. Vad betyder svart guld? Olja som kommer från havet eller från jorden som gör Angola ungefär 30% för Angolans ekonomi och ungefär 600 000 oljefat per dag eller ännu mer. De orkar inte att exploatera olja på jorden i Cabinda på grund av osäkerhet mot Flex-armé som fortfarande försvarar landet. De har olika oljeplattformar på havet. Cabinda har andra rikdomar som inion, kalium, köm eller fosfat, guld, magnesium, diamanter, red kvicksilver och vitt kvicksilver. Ren sand från Atlanten och släkten. Små gråstenar från släkten och från Atlanten. Cabinda har viktiga älvar som Lukola. Den ligger i huvudstaden Choa, Chiluango. Den rinner i havsvatten i Kakongo-regionen. Luali. Den ligger i Mikonge-regionen, lite kommun i norr, och Luali rinner till Chiluango. Cabinda har flod som vi kallar Zens de Lukula. Den rinner i Atlanten. Den är samma flod som kommer från Kongo-Brazzaville som de kallar flod Kongo. I Kongo-Kinshasa kallas den flod Zaire. Cabinda har sjöar som Masabi-sjön, ligger i Kakongo närmast gränsen med Kongo-Brazzaville och Masabis gränsen. Boka-sjön ligger närmast Atlanten och den ligger mycket nära Atlanten i Kakongo-regionen. Shibubu-sjön ligger i södra och östra Cabinda som är närmaste gränsar till Kongo-Kinshasa. Mabembe-sjön ligger i Kakongo-regionen i mitten av Cabinda. Cabinda består av släkten eller öppenmark som Tandu i Kondo, som ligger i Malongo-regionen, central för olja före Malembos by om man kommer från huvudstad Choa till Kakongo. Tandu Limbo, som ligger i norr och den är närmast Mbukunzau som är tredje staden i Cabinda. Tandu Zinzi ligger närmast gränsen till Kongo-Kinshasa i södra och östra Cabinda med 60 kilometer jord från Kongo-Kinshasa i södra före Kongo-flod som rinner i Atlanten. Cabinda har bra jord att odla och överallt växer en massa frukter. Cabindanska kvicknor planterar mycket överallt, finns det åker med mandiok eller kassava, köttpotatis, olika potatisar, jordnötter, bananer, majs, tomater, bönor och olika grönsaker växer bra. Cabindanska män ger palmolja och palmvin, som vi kallar manjemvo, och de planterar ofta kakao, kaffe, apelsiner, bananer, ananas, mandariner, avokado, mango, etc. Män fiskar i havsvatten och i sötvatten, och kvinnor fiskar ofta i sötvatten. Konsekvenser för Cabindans folk som lever under ockupation. Folkrörelse är typiskt en Cabindans rörelse som kämpar för Cabindans självständighetsförklaring, och den är Cabindans representant. Alla folk som kommer från Cabinda är fläkt, direkt eller indirekt, enligt Angolans myndighetsbedömning. En familj som har en pappa, en son, en bror eller en man som är aktiv i fläkt, då ser Angola anledning att fängsla, mörda, våldta eller tortera dem. Majoriteten i Cabinda har deras åker hela stugan, och varje dag går de i skogen för att jobba i stugan som vi kallar chilala, eller att odla. Eftersom Angolans militär patrullerar varje dag överallt i skogen och alla Cabinda-folk som Angolans militär träffar i skogen blir angripna, slagna, våldtagna och torterade.
Inga of Cabinda folket kan leva säkert och tryggt i sitt eget land fastän de inte är aktiva i fläckrörelse eller i fläckarmé. De våldtar unga kvinnor eller gamla kvinnor, ibland framför deras män och framför deras familjer. Många byar är nyborta på Cabindas kota på grund av säkerhet, och det är samma sak i de stora städerna som Choa, Landana eller Kakongo, Mbuguzau och Belize. Angolanska säkerheten jobbar mot detta och alla samtal via telefon är avlyssnade. Det finns över 50 000 militär från Angola i Cabinda. Efter 1 kilometer eller 2 kilometer man måste visa sitt identitetskort med mycket kontroll. Utan identitetskort är de misstänkta. Många fläcksmedlemmar satts i fängelse utan anledning. Det finns ingen yttrandefrihet, ingen toleranspolitik och ingen respekt av mänskliga rättigheter. Angola vill att Cabinda ska tillhöra Angola, men Cabinda vill bli självständigt. Cabindans folket är nomad i Kongo från 1961 och vi har 4 läger för Cabindans flyktingar i Kongo, Kinshasa, Republiken Kongo Demokratis och i Kongo Brazzaville. I Republiken Kongo Demokratis betyder Kongo Kinshasa har vi 4 läger för Cabindans flyktingar i Bas-Kongo-regionen som ligger i södra Kongo Kinshasa. Kimbianga läger, Kimfuiki läger, Kimbianga läger, Fuiki läger, Sekizola läger, Lundmaten läger. I Republiken Gabon har vi också flyktingar. I Republiken Kongo Brazzaville har vi också 4 läger för Cabindans flyktingar som lever i södra Kongo Brazzaville. I Nyari-region har vi Malolo läger. I Kwilu-region har vi Kondimbaka läger, Komi läger, Nzasi läger. I Republiken Gabon och i hela världen har vi Cabindans flyktingar. Fläckfack har en armé och en regering i exil i landet. Varför? Därför att den 11 november 1975 har angolanska regering från MPLA som ockuperat Cabinda via en våld militär efter Portugal från 1885 till 1975. Angolanska regering och angolanska militär följer oss överallt, direkt eller indirekt. Konsekvenser för folk i Kongo angående kränkning av mänskliga rättigheter. Cabindans flyktingar är utan hjälp, stöd och säkerhet. Före mars 2011 kidnappade de Pierre Lamp och Maurice Sabata i Pointe-Noire i Kongo-Brazzaville. Och de mördade dem i Angola och sen de kastade deras kroppen vid gränsen Massabi mellan Cabinda och Republiken Kongo-Brazzaville. Vinag, Lemras och andra som de kidnappade i Pointe-Noire i Republiken Kongo-Brazzaville är i fängelse i Cabinda och andra i Rwanda i Angola. I mars 2012 kidnappade de igen Noitidia och Mazina och de mördade dem i Pointe-Noire i Republiken Kongo-Brazzaville. De hittade deras kroppar i Mengosby utanför Pointe-Noire. Det är samma sak i Kongo-Kinshasa. Alexander Mbati var häktades 2009 och de tog honom till Cabinda och sen till Rwanda. I mars 2012 häktade de Seba och de tog honom i Cabinda. Det händer mycket hela tiden i Cabinda och angolanska militär praktiserar folkmord på folket från Cabinda från 1975 till nu. Vad tänker FN, EU och Union Afrika angående Cabindans flyktingars statut? Eftersom Angola har fred från 2002 och angolanska flyktingars statut går över juni 2012. Vad ska hända med Cabindans flyktingar?
Hur kabindans flyktingar kan tillbaka i Kabinda utan fred. Tack ska ni ha.